Ända sedan 60-talet så har forskare vid Lunds universitet varit intresserade av en molekyl i cellerna. Sedan tidigare vet man nämligen att nivån av den här molekylen, som är ett enzym, är förhöjd i flera typer av cancer. Och den spelar även en roll vid sjukdomar i kroppens bindväv. Och det gör den till en intressant kandidat att kartlägga och förstå bättre. Den har också betydelse för hur cellerna kryper omkring. Tar vi och minskar denna molekylen då kryper de mycket, mycket långsammare och kan inte sprida sig i kroppen. I och med att vi vet hur, hur enzymet ser ut och hur det arbetar, det finns då ett aktivt säte, då tror vi att vi kan ta och få fram små molekyler som kan minska ner aktiviteten på det här enzymet. Och Då kan vi få det kanske som medicineringen till cancerbehandling och till då, eh, sjukdomar i bindväven. Men för att det ska bli verklighet behöver forskarna mer kunskap om hur enzymet ser ut på atomnivå. Det här på, på labbet så kan vi få en liten uppskattning om ungefär hur stort enzymet är och hur rent det är, och lite så här grundläggande. Men för att gå ner på detaljnivå och se atomerna så måste vi ha ett ett väldigt avancerat instrument som MAX 4. Det är ju egentligen som ett eh, gigantiskt mikroskop där man kan gå ner på atomnivå och, och se detaljer. Och MAX 4 är ju för närvarande det mest avancerade eh, instrument av den här sorten som finns i hela världen. För att genomföra experimentet på MAX 4 så behöver forskarna ta fram kristaller av enzymet. En process som det har tagit flera år att mejsla fram. Kristallerna växer i små droppar som är mindre än en vattendroppe. Så då har vi små verktyg som är som små, små, små hovar som vi kan gå ner med. Under tiden vi tittar i mikroskop så tar vi en liten hov och försöker fiska upp enskilda kristaller. Och för att inte de ska stålskadas när vi skjuter röntgenstrålning på dem, för då förstörs sin struktur, så måste vi kyla ner dem och då använder vi flytande kväve som är ungefär 200 minusgrader. Så vi fiskar ut dem med den här lilla hoven och fryser ner dem i flytande kväve. Sen hålls de kylda på olika sätt hela vägen genom, genom experimentet. Och det är först nu på MAX 4 som det kommer att visa sig om kristallerna är tillräckligt bra. Här kan forskarna kartlägga enzymets atomer. Elektroner skjuts iväg i en hastighet som närmar sig ljuset. Så när de böjer av och åker in i den långa ring som omger Max 4, då bildas synkrotronljus som sen bestrålar det enzym som Anders Malmström och Emil Tykesson är så intresserade av. Det är otroligt spännande. Det har varit en fantastisk resa att få gå från inte veta någonting till att kunna se hur molekylen ser ut på Max 4. Allra helst vill forskarna att det ska synas många prickar på skärmen när de gör sitt experiment. Beroende på hur många prickar man får, hur, hur, hur stor spridning av prickar man får, ska man prata om eh, vilken upplösning man har, alltså hur detaljerat man kan se atomerna. Det har nu gått mer än ett halvår sedan experimentet på Max 4 genomfördes. Och Vi besöker Emil Tykesson för att höra vad som har hänt. Ja, och nu med datan från Max IV har vi ju kunnat få en väldigt detaljerad bild av hur enzymet ser ut och vi kan se hur alla atomer sitter. Och med den informationen så skulle vi kunna ta fram hämmare nu. Så Det är vårt, det som är vårt mål framöver. Så det vi hoppas på då, och det som skulle kunna hända, det är att om vi tar fram en hämmare och vi minskar enzymets aktivitet så skulle det kunna vara så att gränscellerna och metastaseringen minskar även i människor.